bra. Jesper Jansson motar. Tando Mgomeni. Ja, det är bra in. Oh, riktigt bra inlägg från sydafrikanen Tando Mgomeni. En undan av Gabriel Ortsar. Ja, Helsingborg trycker nu tillbaka Landskrona. Lindström får med sig inkast. Ström och Helsingborg kommer här. Wahlstedt fyller på. Får inte boll. Bra försvarsarbete av Gabriel Ortsar. Och framgång, det är det man är allra duktigast på. Ortsar hittar Jon Stosasar. Jätteytor här för Pettersson. Och bollar bakom Helsingborgs back. Av Landskrona just nu. Ortsar kommer inte förbi Klaunenej. Ortsar, Johan Andersson pekar, får inte bollen. Ortsar istället framåt, Jons Kusiasare. Bra boll, riktigt bra. Johan Andersson har skottläget, tar han det? Ja då, han tar skottet! Du kan se här på bilden. Och där i det här fallet är det Johan Andersson som smyger in i den luckan. Och det här är någonting som... Pavel Ortsar till inspark, till Landskrona. Persson. Ortsar. Ja då, hittar Johan Andersson som gör det där bra. Ta med bollen i flykten. Okar tar sig förbi Mattias Lindström. Då har vi Okar alltså med inlägget. Kommer här, bra inlägg, mycket bra. Hassan Sättenkaja, men under var Christian Gärdle. Skott, Lundell! I anfallet och det är bra kvalitet på det inlägget. Sådär. Inspark då för Helsingborg. Bra utav Gärdle där i första läget. Och så Rydell då, som siktade, måttade bort i krysset. Fin kross från Gärdle. Mm, landar hos Mattias Lindström. Hans tycker spelarna och publiken. Den andra halvlek här ser vi bli en liten annorlunda matchbild när Landskrona anfaller. Bra mottagning, Jörgen Pettersson får sig också en frispark. Har gått i mål. Den kallbitande vårvind som sveper in över IP. Okar framåt Jons Kusiasare. Rosén stannar upp mitt i löpningen framåt. Publiksiffran var inte fullsatt. 11 036 noterar vi. Förra årets högsta siffra var 11 375. Okar. Någon som möter har Jons Kusiasare. Men understöder sin press, försvarslinjen. Haging, Okar kämpar sig väl. Jörgen Pettersson får inte med sig bollen. Men Gabriel Okar går in, perfekt. Och kämpar till sig bollen, Gabriel Okar. Det har varit lite väl mycket och Patrik Haginge drar lite lätt i armen där på Gabriel Okar och frispark för Landskrona. Patrik satsar bara på Okars kropp här och ingenting på bollen för att få stopp på anfallet. Här kommer han in. Sätter stopp för Gabriel Okar. Han är förvisso duktig med båda fötterna, tvåfodad som han är, men som du säger, det kan också leda till, innebära att det blir en annan dragning för mycket och... Okar. För Landskrona. Jons Kusiasare möter bra. Man Okar. Inlägg. Bra sådant, men undan av Magnus Samuelsson. Ja, snyggt av Gabriel Okar. Bra utav Jons Krona just nu. Kom och jobba här. Och Stefan Lundin har ni. Det är Petter Furuset Olsen kommer att jobba. Det gjorde han inte, han står kvar. Oj, härlig skärmning av Jörgen Pettersson. Jons Kusiasare, ta skott. Han var läckert av Jörgen Pettersson. De har verkligen funnit varandra. Jag såg också i första halvlek. Det är väl okej vid slut att Jons kommer till avslut här, va? Jag siktar på bortre stolpen, men Friva på högerbacken är stormar fram, så att... 15-8 som ni ser i avsluten. Klar fördel där, alltså för Landskrona. Här kommer Gabriel Okar. Johan Andersson släpper den mellan benen till Jons Kusiasare. Flippar fram till Jörgen Pettersson. Pettersson försöker lirka bort den där. Där kommer också Jons Kusiasare, men John Allbåge återigen
precis rätt placerad. Väldigt bra timing. Fint anfall utan Landskrona. Men det hjälper inte att bli vackert. Okar undan. Med att man stannar kvar med tre forward. Jonas Olsson går bort sig lite grann. Här kommer Petter Furuset Olsen. Mot snabbe Gabriel Okar. Allt för snabb för norrmannen den gången. Han, Magnus alltså. Lagkapten för övrigt i Örebro Sportklubb. Till Pettersson och Kusa Sarri i luften. Och inte på Dejan. Det måste vara tydliga signaler därifrån att hårt och bestämt berättat att Petter Furuset Olsen, men Gabriel Okar emellan. Jones, Kusa Sarri. Gabriel Okar fanns emellan. Hassan Zetterkaja. Gabriel Okar. Okar. Mottar. Pavlovic.